Välkomna allesammans hit den 13 december till julkalendern 2011 och sosse.tv. Vi som sitter här denna dag, det är Nisse. Ja, så är Roffe här på min sida. Idag är det lite speciell dag, det är Lucia, ljusets dag. Och den här dagen så har vi en liten speciell julklapp att ge Nisse. Ja, det är verkligen. Det är till hela världens folk som vi ger den här julklappen. Det är, vad ska man säga, det är en julklapp som man egentligen inte kan packa ner i en paket, utan det är en julklapp som man tar med sig. Vi ger tro, hopp och kärlek till hela världens folk, och att vi bringar tillsammans ljus, demokrati, frid och allt det här. Tron är viktig. Så till hela världens folk, tro, hopp och kärlek till er, och god jul önskar vi från sosse.tv.